Jag hinner inte mer. Gå och springa runt det plötsligt. Full fart. Men här missade du. Ja, du missade. Jag vet, men vad söt man smöger. Oj. Au. Jag ska klättra på mig. Gå busa. Du missade det. Va? Han slår i saker. Var det Ossi? Nej, Elvis. Och se på dig. Oj. Hej. Ja, den blir så här suddig ibland. Jag tror jag trycker sig in bakom kudden. Är det söt nos? Hej. Hej. Någon som sitter och dricker vatten här. Här sitter mamman och håller koll. Men du, hej gumman. Är de jobbiga? Är du trött? Ja, jag ser det. Sötis. Hej. Elvis är liksom the action. Ända bak i fönstret. Syns inte. Ja, här kommer han. Oj! Oj, oj. Oj, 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 oj. Jävlar. Jag har en på ryggen. Sitter på ryggen på mig. Blondie. Är det? Ja. Shakira, Elvis, Ozzy. Och Blondie som... Ja, just det. Där är Shakira. Och grabbarna busar. Slåss. Vem är starkast? Elvis såklart. Jag vet inte. Men han så här, kommer in underifrån liksom. Han ligger ju på rygg. Ja, han Brukar det inte sig- vara den han som är lägger starkast som är överst? Nej, men han lägger sig på Ja. rygg med flit ju. De busar ju bara ändå. Oj. Okej. Kolla svansen på dem. Nej, nu är hon uppe i mitt hår här bakom. Jag ser. Busungar.
Har de slåss? Ja, okej. Jag måste gå och göra frukost nu. Whoops, där ramlade hon Nej, ner. nej. Nej, Stumpan. Hur mycket kommer de? Här, titta. Hejdå. Den där.